Hidden og de to, skriveantallet hjertene med basen 3, så vi der. Så 4, så vi. 3 opphøyd til 1, der med 3 opphøyd til 0. Det har vi multiplisert med 1, så multiplisert med 1. Det her også 4, ja. Med basen 3. Så har vi 4, og blir denne 11. Med basen 3. B, det den som vi interessert i. Hva blir det her? 4, 8, 8. Så har vi fortfarande 3 opphøyd til 1. Men kan vi ha 2 der, derfor vi 6. Vi har også 3 opphøyd til 0. Og da har vi 2 kvar. 3. Det 22 basen 3. Som ni ser, dubbelt så mycket. Det dubbelt så mycket här också. Se. Vad blir det nu då? 1, 2, 3, 4, 5. Det 13. Så har vi. 13 kan vi ha 3 upp till 2. Här därmed. Så. 3 upphöjt till 1 och därmed 3 upphöjt till 0. Sen har vi 3. Så har vi den här då. 9, det är bara 1. 13 minus 9. Här har vi 4. Där har vi bara 1 nu då. Så har vi 4 minus 3 igen. Så har vi 1. Så det är bara 1 kvar där. Så har vi 111. 3. Sen D. Nej, det finns inget D. Och det var den.